Det här tror jag var Olles katt. Hörni, det är så här. En av er kommer att ikväll gå hem. Nu ska vi göra så. Jag har en Marianne-karamell här. Jag sa en gång att då jag gifte mig ska vi bara äta Marianne på bröllopet. Det är så god. Men det är så länge sedan så nu tycker jag om andra godisar istället. Jag kastar den här bakåt. Den som får den här så får skivan. Jag är inte slängt skivan för den kan ju gå sönder. 1, 2. Kommer sen. Där är det. 1, 2, 3. Gratulerar Johannes. Som plåster på såret tänkte jag säga. Men jag menar som pricken på is ska signera den. Va? Vill du att jag ska signera den? Där. Den där. Håller du micken? Det är rätt så trevligt. Hej.